matchen? Jag tycker egentligen inte vi pratade om så mycket annat än att vi skulle vinna matchen. Och vi kände ju redan 5-5 matchen att vi hade en världens chans här. Och jag tycker att alla gjorde verkligen sitt bästa och fick ut det här lilla extra som vi behöver. Jag tyckte vi körde ryssarna i botten, tyckte jag. De var väldigt trötta efter 10 minuter i andra perioden. Vi märkte det och då stiger vårt självförtroende. Och som jag ser det så väntar vi bara på det andra målet och det fick vi helt välförtjänt, tycker jag. Håkan, du har vunnit, tror jag, mer än någon annan levande hockeyspelare har gjort. Du har vunnit, vadå? Ja, två VM. Du kunde det. Två VM har jag vunnit och så Stanley Cup. Ja. Du har gjort 50 mål, det har ingen annan svensk gjort i NHL. Nej, i och för sig inte, men det dröjer nog inte. Jag känner inte, du är svensk mästare några gånger. Bara så kommer snart 50 där också. Kan bli så. Glöm inte SM mot dig. Svensk mästare, nej, givetvis med den här som chef då. Så. Men du har seger i OS kvar. Ja, det är klart att det... Och seger kan han köra. Egentligen så är det slut för min del, men nu får man väl kanske tänka om. Det får du göra. Nej, men då skulle jag väldigt rätt. Vad säger den andra gamlingen som står på andra sidan då? Hur länge fortsätter du? Hur många VM ska det bli för dig? Ja, man tänker inte så just nu då, utan man är nöjd med det som är just nu. Man är glad och suga på den här sommaren för att se vad som händer till hösten. Mm. Håkan säger här att det var inte så mycket snack om taktik. Vi skulle bara ut och vinna den här matchen. Men en taktisk sak var det, och det var att du skulle ta ner Kamensky. Ja, det var inte bara jag då, utan vi hade designerat en i varje femma som skulle göra att nu var det så att de matchade dem mot oss mycket. Då fick jag den uppgiften. Då, så det var fallit min lott. Mm. Och det föll ganska bra. Han föll ganska bra. Ja, han gjorde inte mycket idag, så det var nöjd med arbetet. Om du jämför de här två VM-gulden, då är jag också två. Vilket värderar du här? Det är som Håkan säger. Vi obesegrade rakt i med turneringen. Vi avgjorde det själv. Vi insatt, vi väntade på läktaren och tittade hur det skulle gå matchen efter. Vi kunde inte avgöra någonting själva. Nu hade vi allt i våra egna händer och gjorde det. Så det på det viset känns det mycket starkare. Kändes det under matchen som om det skulle gå vägen? Ja, vi kände det som Håkan sa också efter 10 minuter i andra. Vi var med hela tiden i matchen och vi tog över mer och mer. Då. Framförallt i andra skapade vi väldigt, väldigt mycket chanser. Då, så man kände att det ska nog gå våran väg. Det kan man aldrig vara säker på, utan hockey är hockey. Då, så att, du hade några fräsande skott där. På desperat nu, jag har gjort mål på hela turneringen. Nej, precis. Men du har ju jobbat mycket defensivt hela tiden. Är det otacksamt, tycker du? Nej. Det är absolut inte. Så länge man kan, man går bra för laget och vinner matcher, då spelar det ingen roll vem som gör vad, utan alla deltar i segerfirandet efteråt. Conny Evensson, förbundskaptenen som alltså inte har förlorat under sin VM-karriär hittills. Du kan egentligen bara misslyckas i fortsättningen. Jo, men... Är det hårt uttryckt? Ja. Ja, det är lätt att jobba när man har så här förståndiga spelare som finns i det här laget. Men de är inte kvar så länge till de här två. Nej, men vi hade också 8 debutanter i det här laget. Och det svensk ishockey står sig väldigt stark, och det är jag både stolt och lycklig över. Och ser allvarlig ut, men nu får du inte fint. Vad ska ni göra nu? Ja, vi ska på bankett ska vi. Ja. Tillsammans med alla andra lag. Det blir säkert. Och sen ska vi fira. Lycka till. Hur? Ha det bra. Vet vi inte. Nej, bra. Ska ni träffa fasanen igen förresten? Vi träffar fasanen före matchen i alla fall. Fasanen ska vi äta. Den är skjuten nu. Vi tackar för oss härifrån Åbo. Den här fasanen som de pratade om på slutet är alltså en fasan som Conny Evensson och Kurre Lundmark, biträdande coachen, har träffat på före varje match vid en liten morgonpromenad. Och varje gång har det alltså gått bra, så jag tror inte att de checkar upp den ikväll. Vi ska höra en röst från Hockeysverige också. Vi väljer att anropa Tommy Sandlin. Är du med oss? Ja, det är jag. Vad säger du? Ja, vad ska man säga? Jag har nog inte trott... När man har varit med själv, och stort egentligen det här när man följer det på tv, det är ju en dramatik och en underhållning som är enorm alltså. Man har ju inte hämtat sig än efter matchen. Det är nästan tufft att titta på. Var det här förnämsta hockeyguldet som du ser det? Ja, jag tycker det är synd att man ska jämföra, men det är klart att går man helt obesegrad igenom och i en direkt avgörande match vinner på det sätt man vinner också. Då tycker jag att det är suveränt, för att jag har aldrig upplevt att ett svenskt landslag har varit bättre skridskåkare än vad Sovjet är, och bättre ork. Det som är adelsmärket då för sovjetisk hockey. Men det var ju med de ingredienserna man vinner matchen. Tack Tommy, lycka till med ditt Brynäs kommande säsong. Tack för det. Vi ska säga en sak till. Vi har nyss fått höra att det har läckt något ljud vid någon övergång mellan kanalerna. Vi kan inte då för det härifrån. Vi kan däremot beklaga att det har hänt. Det är väldigt olyckligt, och hoppas att ni har ett visst överseende med det i alla fall.
Jag ska också säga att klockan 7 i morgon bitti så visar vi bordtennis från VM i Japan. Dubbelsemifinal mellan Thomas von Scheele, Peter Karlsson, Erik Lind och Jörgen Persson. Helsvensk dubbelsemifinal, därpå dubbelfinal. Det blir svenskt i dubbelfinalen, alltså i Chiba utanför Tokyo. Och så ska jag vända mig till grabbarna här som har varit med hela eftermiddagen. Tack så mycket för att ni kom hit. Det var inte så dumt, va? Att vara med om det här. Nej, det var intressant. Även från den här horisonten. Hoppas att ni får en trevlig sommar. Tack för det. Mm. Finns något bättre sätt att avsluta denna VM-sändning på än att än en gång visa det mål som förde Sverige till guld, Mats Sundins mål. Tack så mycket för den här gången från VM-studion.